Prinsessan Estelles bus med kungen, som han inte kan värja sig emot. Kungen och Estelles band är inte likt någonting annat, och det ser vi prov på i det underbara klippet. En dag kommer de gå samma öde till mötes, men vägarna dit skiljer sig drastiskt. Så blev kungen regent över Sverige. Kungen var bara ett år gammal när hans far, prins Gustav Adolf, tragiskt gick bort i en flygolycka. Det skulle dröja 26 år till innan hans farfar Gustav den sjätte Adolf dog. Då tillträdde Karl den sextonde Gustav tronen, blott 27 år gammal, till tonerna av Leve konungen. Livet fram tills dess hade varit isolerat och kungen växte i princip upp med generaler under ungdomen som kom att bli en konungaskola. I dokumentären Kungen och jag erkände han sig oförberedd på ansvaret. Man skulle hellre vilja vara äldre och ha längre och större erfarenheter, självfallet. Jag hade ingen erfarenhet alls. Så fostrar Victoria sin dotter Estelle. Annorlunda är det för hans dotter kronprinsessan Victoria, som fått gedigen kunskap och erfarenhet längs vägen, samtidigt som hon fått utrymme att vara sig själv. Den upplevelsen har hon noggrant låtit sin dotter, prinsessan Estelle, också fått uppleva. Även om Estelle en dag ska bli Sveriges drottning, har hennes föräldrar omsorgsfullt försökt ge henne en så normal uppväxt som möjligt. Däremot var hon bara 2 år gammal när hon begav sig ut på sitt första kungliga uppdrag, att inviga Estelles sagostig i Östergötland. Experten om Estelle, hon lär sig hela tiden. Redan då verkade hon människovan och gick och tog i hand med alla som bevittnade det närmast historiska ögonblicket. Victoria har lekt fram med Estelle. Man har ju mött olika småprinsessor och prinsar genom åren och det finns ingen som har varit så glad och öppen och spontan som den här lilla tjejen. Hon är ju inte som Madeleine och Carl Philip var, hon är en glad spjuver och hon tycker att det är kul, säger journalisten och kungaexperten Sten Hedman. Idag är Estelle 12 år och det är tydligt att hon trivs i rollen som prinsessa. Man ska inte använda begreppet professionell om en 12-åring, men hon har en sådan värme. Hon verkar ha ärvt alla de bästa grejerna från sin mamma och pappa. Jag tror att hon lär sig hela tiden, hon tittar på sin mamma och ser vad hon gör och säger. Estelles underbara ögonblick med kungen. Att hon har ärvt värmen från sin mor finns det ingen tvekan på. I en video från torsdagens festligheter på Borgholms slottsruin ser vi hur hon dansar och kramas med familjen och med mormor drottning Silvia. Under ett ögonblick ser vi också hur hon försöker få med sin morfar kungen på danståget. Till låten Vi ska aldrig gå hem med Molly Sandén klappar hon takten och sjunger med tillsammans med prinsessan Sofia och plötsligt vänder hon sig om till kungen och gör ett försök till att få honom att dansa. Även om kungen är envis ser vi hur han lyser upp, det är ingen tvekan på att han inte bara är kung utan också en väldigt stolt morfar.